Välkomna! Peter. Hur många göteborgare bor det i Kanada? I Kanada? <laughs> ja, det vet jag fan. <laughs> <da> va? <laughs> för er som fortfarande är kvar så befinner vi oss i Göteborg på Skånegatan. Och vi är här för att prata lite Bluesun. Jag heter Martin och du är? Mitt namn är Peter. Yes. Peter, vad är blusan för någonting? Eh, blusan är ett multiroombaserat system. Eh, syftet är att du ska få ljud i alla dina rum. Eller, det räcker gott med ett rum också såklart. Eh, Bluesan byggs utav en välkänd koncern som heter Lenbrook. Eh, tillsammans med NUD så är det ganska goda prylar de har tagit fram faktiskt tillsammans. Du kan ju berätta mm. lite om vad Bluesan är. Yes. Vad det innebär att de ingår i landbrook familjen det är att de ingår i en koncern där man lägger väldigt mycket vikt på hi-fi. och hur det ska spela. Det är byggt av passionerade fi människor så att de här högtalarna är byggda på ett korrekt sätt för att tillåta att en liten streaminghögtalare ändå låter så bra den bara kan. Du har fortfarande alla bekvämligheter som du har i form av Spotify, Tidal Streaming, internetradio och vad man nu vill spela upp. Men i, eftersom att högtalaren är byggd med fina komponenter i sig så kommer den faktiskt att kunna spela upp lite enklare källor som Bluetooth och Spotify med bättre resultat än vad kanske andra högtalare hade klarat av. Peter, du har BlueZone hemma, eller hur? Japp yep, absolut har jag det. Och eh, mitt Bluestormsystem består till först del utav den här enheten som kallas för Node 2. Eh, och den här har jag kopplat in eh, till min befintliga anläggning. Eh, och på så sätt så får jag ju full styrning av Bluestormsystemet i min anläggning hemma i mitt vardagsrum. Alltså. Ja. Utöver den här enheten så har mina barn också varsin högtalare. En liten högtalare som faktiskt fyller sovrummet på ett väldigt bra sätt. Det jag tycker är det smidigaste med den här produkten, det är de fem knapparna på ovansidan som består av något som kallas för presets som gör att du kan ställa in vilken typ av spellista du vill att eller någon typ av internetradio. Och så sätt så kan ungarna bara gå fram och trycka på sin favorit, de vill lyssna på vid det tillfället och höja och sänka utan mobiltelefon. Mm. En mycket, mycket populär produkt hemma hos oss. Det finns några mer. Ja, kommer man in i ett rum där kanske pulsläxen inte riktigt räcker till längre, då har de en större modell. De Puls vilket är en något större högtalare med ett större element i, mer volym i själva kabinettet, vilket då tillåter att han framförallt har mer botten, men även att han kan spela större och högre. Och det gör ju då att högtalaren som sagt täcker en större yta, så att den är ju tänkt där pulsflexen inte klarar av det och där pulsminin inte klarar av det, där hoppar man till Puls 2an. vilket är den absolut största i den aktiva serien. Den är lite mer jämförbar med en faktisk kabinetthögtalare. Den låter otroligt bra för att vara aktiv och sätter man två stycken i en stereokonfiguration så får man en väldigt, väldigt, bra stereoanläggning. Och spinner vi vidare på det spåret lite så vill du prata om nästa produkt. Peter. Yes, och det handlar om den här produkten som heter eh, PowerNode. Och i det här syftet är att man har byggt in en förstärkare i den här enheten och sen därifrån så kopplar du in dina favorithögtalare. En högtalare som passar ditt mål och din ljudkaraktär. En annan rolig funktion är också att den här nu har en HDMI-anslutning till sig, så du kan också koppla den direkt till din TV-apparat och på så sätt höja och sänka med din TV-sfärkontroll och allting går med automatik med start och stopp. Det finns också en soundbar-möjlighet för de som inte kan ha högtalare vid sidan av sin TV-apparat. Och vill man ha lite mer kraft i botten av en soundbar så finns det också en subwoofer man kan lägga på. Det finns roliga saker ändå va? Ja. Yeah. Så har vi steget ovanför, vilket är M10 som vi har ställt här, så är det egentligen powernoden. Fast vi har lyft in den i NAD helt och hållet så att det är NAD-förstärkare och den är även byggd i MASTER-serien. Det är ingångsstereoförstärkaren i MASTER-serien kan man säga. Den har full streaming i sig, så samma funktionalitet som du har i en vanlig Bluesound-produkt. Högtalarna, förstärkaren, vilken som. Den har HDMI-ingångar, du har analoga ingångar, självklart, men den spelar Väldigt, väldigt kraftigt. Så att du kan koppla på lite roligare högtalare därefter, ett par Bauer och Wilkins eller ett par Dali, vad man nu tycker låter bäst. Och... Eh... Vet du vad Martin? Ja? Det finns ännu roligare grejer <laughs> än den här Det handlar om den här produkten. Det är en helt ny produkt från NAD som heter M33. Och den här kan driva ett par lite större högtalare utan problem. Där vi har allting inbyggt i en och samma kabinett. Och det här är en produkt ni måste lyssna på i butiken, för det här är det drag grejerna helt <laughs> ja, enkelt. Jajamän. Har ni inte varit inne i någon hifi så spring ner till närmsta, gå in, sätt er, be säljaren spela på m 33 tillsammans med ett par stora högtalare. Det ja. låter helt magiskt. Och är det så att ni sitter i en situation hemma där ni har ett eller flera rum där ni funderar på att ni vill bygga in ett multirumsystem, då är kanske Blueson helt rätt alternativ. Så att och kom in till butikerna, fråga våra säljare som sitter på expertisen. Vad ska jag ha för lösning till det här scenariot? Och Då kommer jag lova er att de har någon typ av lösning inom Bluesound som just rättar sig efter dig. måste inte lista ut det själv. Det finns folk som kan det här. Vi hjälper er utan problem. <laughs> Tack för oss, så ses vi i nästa video. Allra.